Bombställning och nu får Ekrem leverera hörnan. Christiansen tar skott och Abrahamsson får fläka ut. Ja, läge att stå där ute och ladda han för fin träff. Det känns som att Abrahamsson har fri sikt. Och trots att det var mycket folk touchar Gustafsson också. Men han ser den hela vägen och gör en riktigt bra vändning trots det. Får man säga. Ekrem kliver över på andra sidan. Och det är en skarp hörna och det är 0 och det är 1-0 Malmö. Kjartansson levererar. Sitt första allsvenska mål som han har längtat och som publiken har snackat om att han ska vara målskytten. Och för första gången sedan 2011 Malmö i ledning mot Häcken. Ja, och det är Wolf Ekrem har fin leverans. Vi har sett att Abrahamsson i målet har haft lite problem så här nära. Detta är nära mål. Han ska komma ut snett och komma egentligen helt fel. Kjartansson får stå där bara nicka in en hur långt som helst, men du sa det Åke, det är hans första mål och oj så viktigt för en inköpt målskytt att börja leverera. Nu släpper lite press på islänningen tror jag. Och kanske så ganska nära mål med tanke på vad som hände senast. Återigen in med bollen framför målstången då! Jo Kjartansson! 2-0 Malmö! Vissa belackare sa före matchen, han kan inte göra mål. Det kan han visst, Kjartansson gör 2 mål på bara några minuter. Ja, det är sköna mål. Oskar Lewicki, den lilla mannen som är så stark i luften, kommer först där och vinner den nickduell som Häckenspelarna helst ska ha, första stolpen. Och sen är tajmingen perfekt av Kjartansson, ett målskjutsmål. Och det kan ju faktiskt vara så att det har lossnat redan. Arnason undan, nickar perfekt och så kan det bli, och så studsar bollen bort från Christiansen som fångar upp den igen till Ekrem. Det är 4 spelare mot 2. Ekrem in i straffområdet. Kjartansson vill ha bollen och Kjartansson gör mål! Vi kastar hattarna i luften, för den här killen har presenterat sig som en målskytt av rang som han blev inköpt för att vara. Det är det 3:e målet i matchen, det är ett hattrick och det är Kjartansson som står i centrum. Ja, och Magnus Wolf Ekrem, för den där passningen är så millimetervass. Så att Abrahamsson får fingerspetsarna på den men kan inte styra undan den. Och heller inte Mohamed kan nå den, utan den sitter precis på foten på Kjartansson. 3 spelare löper, svårt för Häcken att veta vem de ska markera.
Ekrem väljer det bästa alternativet och nu är det öppen kran för Kjartansson. Jag snackar om en... Fick ju 3 poäng i första matchen mot Elfsborg när de kanske inte... Elfsborg kanske också förtjänade att ta poäng. Sen så var det många matcher där man tyckte att Häcken förtjänade att ta poäng när de inte gjorde det. Så de har ofta spelat ganska bra. Rött kort. Är det Marcus Rosenberg som får rött kort? För en armbåge på Wahlström. Med 1,5 minut kvar att spela. Inbytt och utvisad. Ja, Anders, vad säger du efter den här situationen? Jag brukar alltid vara lite så där skeptisk när man drar upp det. Det känns inte som att han drar upp den i ansiktet, det är helt klart. Vi pratade om det tidigare, man måste vara försiktig med det där. Jag tycker inte att det är en klockren armbåge som han sätter, alltså om man säger, som ett slag, utan han drar lite mer. Men...